Jag ska få presentera först Bruno Yxenholt och så får du förklara ditt ärende helt enkelt. Men jag tycker att vi ger honom en applåd. Ja, innan jag så vill jag bara säga, jag är från Köpenhamn så alla begriper varför jag bryter på svenskan här. Men det är så här, jag för 7 år sedan så var jag i New York för att promota en egen skiva. Och i samband med det, det gick så pass att jag blev invald som ambassadör för Blues Hall of Fame. Och den Blues Hall of Fame, den är internationell. Så den täcker alla länder i världen. Memphis jobbar ju ett fint jobb, men det är ju bara amerikanska musiker förutom 2 engelsmän. Och det är ju Clapton och John Mayer. Men här täcker vi alltså hela världen. Så därför är det ett stort nöje för mig idag att få välja in Ventus Blues Band. Jag vet inte om de hörs det här backstage. De får gärna komma in nu och håller de hörs här.